day to come. Hej och välkomna. Det ska handla om böcker, om kungar, om kärlek och om faderskap. Jörn Donner, som vi har flugit hit ifrån Helsingfors, han är alldeles strax utanför huset i sin taxi. Han kommer in här under det här samtalet. Jag ska prata med var och en av mina författare om deras nya böcker. Men jag har samlat, än så länge, Björn Ranelid, välkommen hit. Tackar. Och Herman Lindqvist, av ett särskilt skäl. Och det är att jag tänkte att det skulle vara kul att prata mer om era fäders betydelse. För ni har på olika sätt pratat om era pappor, i romaner eller på annat sätt. Ja, fäderna har i allmänheten en oerhörd betydelse, vare sig de är närvarande eller frånvarande. Och min far var den typiska i den generationen. Jag såg honom aldrig någonsin utöva någon idrott, aldrig någonsin cykla eller åka skidor, aldrig delta i någonting. När han var på landet tog han av sig kavajen och flugan också. Men annars... menar, vad gjorde han tillsammans med dig när du var liten då? Ja, vi pratade. Ni pratade. Och han visade mig då världen, tidningar, politik, utrikespolitik och hur man skriver kåserier. Han hade en väldig humor. Mm. Han hade förmåga att med några 3-4 ord så där karaktärisera personens situation. Var bodde ni då? För i Helsingfors, på svenska ambassaden i Helsingfors. Mm. Min pappa var pressrådare i massor med år. Men är det han som har påverkat dig så att du har blivit en världsmedborgare? Ja, på många helt sätt? Klart, helt klart. Ja. Han, därför att han i sin tur, innan jag föddes, var utrikeskorrespondent i Berlin under andra världskriget och i London under andra världskriget. Mm. Så att de erfarenheterna hörde jag sedan jag var väldigt liten. Var du nära din pappa känslomässigt? Ja, åtminstone när jag blev äldre kan man säga det. Ja, men inte när du var barn, då hade du mer Nej, respekt. Nej, vi var 6 barn hemma. Så att alla slogs med alla, det hände att han kom in och tog de 2 översta och slog på varandra för att det skulle bli lugnt. Ja, det är bra. Oj, oj, oj. Björn, man måste bara kommentera din fina tatuering. Du har ju faktiskt gjort den så att man ser den så här. Det är en tiger på en björn. Det är det, ja. Eller hur? Jo, så är det. Ja, den är väldigt ny. Ja, vad är den? 4 dagar. Ja. Varför gjorde du det? Ja, alltså, 2 av mina barn är tatuerade, men det är väl mest den yngste sonen som har sagt: pappa, ska du kunna tänka dig att göra detta? Och det är ju inte så att jag har reflekterat över särskilt länge. Låt vara att det är en stigmatisering, inte faktiskt, för det går in i huden livet ut. Mm. Men för mig är det inte särskilt dramatiskt. Utan det, nu har jag gjort... Varför blev det en tiger, inte en björn? Ja, tigern är stark och tigern är dessutom utrotningshotad. Okay. Och, ett statement. Ett statement, ja. Mm. Du, din pappa, du har pratat mycket om din pappa som du vill ge upprättelse, brukar du säga. Mm. För att nu har du tagit med dig tavlor som är bakom dig och bakom mig faktiskt, har vi hängt upp dem. Och din pappa är den som har inspirerat dig, vad jag förstår. Pappa är en gengångare, men till skillnad från Herman så var ju pappa en inskränkt människa. Den betydelse att han reste inte på det sättet som din pappa. Men han var ju emanciperad långt innan ordet kom i mode och svang. Så att han var ju väldigt nära barnen, 3 barn och sin hustru. Så han levde i princip och rent faktiskt konkret för barnen och hustrun hela livet ut. Så att hans hjärtslag var barnen och hustrun. Och han cyklade med mig, han hade ingen bil, inget körkort också. Men han var oerhört kärleksfull. Det är egentligen han som... Nere på Malmö. Österlen, i Malmö. Mm. Jag är född i Malmö och uppvuxen i Malmö. Pappa var också född i Malmö. Mm. Så att han visade konkret vad kärlek är till barnen. Och det var inte en abstrakt kärlek som han läste sig till. Så att långt innan begreppet emancipation blev ett mode så praktiserade han det. Och han är en gengångare för alla barn... bär på föräldrarna, precis som Herma gör. Så vi är aldrig ensamma i våra liv. Och min yngste son är nu under utbildning i Amsterdam på Kungliga Konsthögskolan. Mm. Och jag är ju bara amatör, jag är inte lika begåvad som August. Men hur bra var din pappa? Du säger att han var jätteduktig. Han var en bättre konstnär, rent tekniskt och virtuost. Och framförallt som tecknare än Lena Kronqvist, Peter Dahl och mamma. Oj, oj, oj. Och jag har alltså målningar hemma som kommer att visa sin dokumentär. Men han dog helt okänd för att pappa hade inga armbågar och han var väldigt ödmjuk. Mm. Och det är väl en del av förklaringen till att jag är som jag är. Att ska jag vi inte... välkomna Jörn Donner in här. Jörn, välkommen hit. Som har kommit precis ifrån Arlanda här. Hej och välkommen, vad trevligt. Hej.
Jag har ett gott vatten. Ja. Ja. Hej, välkommen hit. Hallå Jörn. Hallå Jörn. Jörn Donner, som man får presentera författare, politiker. Snart så lämnar du riksdagen i Finland, men politiker och filmskapare, Oscarsbelönad bland annat för Fanny Alexander, för att göra en kort presentation. Och aktuell med son och far. Vi sitter faktiskt och pratar här. Vi ska prata om era böcker var för sig. Men vi sitter och pratar om relationen till pappa. Ah. Ah, som ju är ett av dina teman i många av dina böcker. Jo, men alltså egentligen är det så att jag har skrivit om min verkliga far i flera böcker. En som heter På min fars fotspår och handlade om Sibirien. Mm. Men den här är ren fiktion. Mm. Så det har ingenting att göra med min verkliga pappa eller någon annan pappa. Ja, pappor. För både Herman och Björn har ju pratat om pappor som var väldigt närvarande, ja, som de växte upp med. Du förlorade din pappa tidigt. Jo, det är klart att när man mister eller förlorar sin pappa som tvååring så finns det inte mycket kvar att fundera över efteråt. Då gör man kanske en bild istället av det. Nej, men alltså vi är något mer vuxen ålder. Mm. Så det är klart att då börjar man fundera över vad det innebär. Mm. Och det har jag ägnat lite tankar åt. Mm. Vad innebär det att skapa en bild av sin pappa? Då kan man ju skapa det är en fiktion. Ja. Det är en fiktion långtgående. Men det är klart att den bygger ju på verkligheter som man kan lära någonting av. Men man kan nästan välja vad man vill att det ska finnas. Ja, men han skrev ju böcker och han skrev brev och han var en offentlig person. Så det finns ju mycket att ta av. Mm. Att tolka. Blir det ett stort tomrum när man inte har en pappa när man växer upp? Nej, inte alls. Inte alls? Nej. Jag tänkte inte på någon far förrän jag kom i vuxen ålder. Aha. Jag tyckte det var helt naturligt att jag var faderslös. Alltså, jag tänkte inte på... Det var inget problem. Du saknade inte liksom dina kompisar hade pappa? Inte förrän jag blev lite mera mogen ålder. Vad saknade du när du var 30 kanske? Vad saknade du då när du var 30? Och sen började jag fundera på vem han var. Mm-hmm. Han som var medverkande till att jag kom till. Mm. Så att jag måste ju på något sätt förstå det. Men inte innan det. Men ni har ju haft pappor med er hela er uppväxt. Mm. Bara tanken på att det var inte hade funnits någon pappa. Det är många idag som pratar om att det är orsaken ibland till många problem. Ja, det kommer hit barn som inte har pappor på grund av att de dog i krig och sånt annat. Ja, men det är något annat. Det är något annat. Mm. Jag tycker att det är något annat. Mm. Men jag hade inga far- eller morföräldrar på någon deras sida. Så det var liksom helt tomt. Mm. Och det saknade jag ofta. Mm. Som kunde berätta hur det var. Alla vänner och sådana hade mormor och morfar, farfar och farmor och kusiner och sånt. Hade jag inte någonting. Nej. Så det var lite... Jag tänkte bara säga att det kan ju uppstå en annan sak när man har kommit till lite mer mogen ålder. När ens samtida dör bort. Mm. Och det blir lite tråkigt. Mm. Om man småningom känner sig ensam i förhållande till kompisar och bekanta. Mm. Ja. Till exempel min skolklass och sånt där. Ja. Att det är allt färre kvar, ja. Ja. Mm. Det blir som musical chair. Du ser det, som alla flyttar det är ju så här att du är 81. Ja. Ja. Och Herman är 71. 71. Och Björn? 65. 65. Och då är det så där att man börjar, tänker jag, det är väldigt roligt här. Innan du kom så sa jag att man kan ju hitta på allt möjligt och förnya sig i sitt liv. Björn har nu skaffat sig en tatuering för, en tatuering för 5 dagar sedan, ja, av en tiger. Och Herman har skaffat sig en ny kärlek och bor numera i Warszawa. I Warszawa, ja. Mm. Och då tänkte jag på dig, att du har varit en nakenchock. I Finland. En bild som din hustru tog för hon tyckte var så snygg och sen tog Facebook. Och olovandes bilder som hon tar olovandes kan jag inte göra någonting åt. Vi visar den kanske lite olovandes nu också för den väckte så mycket rolig uppmärksamhet. Det är puritanska Finland. Om man visar en kärt förstår jag inte vad det är att förvåna sig. Synnerhet om man varit i bastu. Ja, det är som det är. Ja. För det är ju lite så att livet, på något sätt kan man ju hela tiden se till att det går vidare. Eller också kan man sätta sig ner och sörja över att kompisar försvinner och det blir tomt. Men ni är ju väldigt aktiva alla tre. Björn, du? Ja, men jag tror att vi är
Vi förenas trots en viss åldersskillnad av en egenskap. Vi skriver, därför finns vi till. Mm. Och det är alltså, vi bevisar att vi finns till genom att vi skriver. Mm. Mm. Vad betyder det då att man skriver? Allt. Allt betyder det? Ja. Nästan allt. Mm. Det finns ju kvinnor också, men det är en annan historia. En annan historia, de har en viss betydelse också. Det är enorm. Ja. Jo, jo. Men det här skrivandet är ju en kreativ process, så man, då kan man skapa precis det man vill egentligen också, gå in i ett rum. Mm. Är det det som händer när du skriver? Att du går in i en annan värld och skapar någonting? Jag hävdar att friheten är barbarisk. Jag har ju sagt att de människan har vetat att fri och när har hon darrat som en hund från jordbävning. Alltså friheten är barbarisk. Mm. Det är bara det att människor vet inte om att fria dem här och de förverklar inte denna potential i form av rädsla eller skräck för tillkortakommanden. Men det är ju bevisat genom mänsklighetens historia, man ser till hela kollektivet. Vi har 7,4 miljarder approximativt människor på jorden idag. Och människan är ju rastlös i naturvetenskap, teknologi, i humaniora. Och inte minst Jörn är ju ett bevis på detta. Du har Claes Andersen i Finland. Mm. Alltså dessa rastlösa personligheter. Och då är det så att du kan inte stänga in en författare eller som Herman som är extremt flitig. Herman är ju mer flitig än 99,9% av alla som är 20 år. Alltså det är bara att konstatera. Och det innebär också att man besvärjar den faktiska åldern. För den fysiologiska åldern är ju inte kinesisk. Alltså hade vi haft en kinesisk åldersrelation i Sverige så hade vi inte betett oss så här illa. Jag menar, vad hade vi gjort då? När vi hade haft en annan ödmjukhet och respekt för äldre. Ja, du menar visdom. Alltså, när vi talar om utvecklingsländer, jag brukar säga att om vi tar den afrikanska kontinenten så är Sverige efterblivet och debilt i förhållande till den afrikanska kontinenten. Varför det då? Jo, vänta. I förhållande till den afrikanska kontinenten. Hur du ser att i förhållande till gamla människor, äldre människor. Det finns ett klokare förhållningssätt till äldre människor i vissa delar av världen än vad vi har i Sverige. Där vi delar in varandra i daghem, fritids, skola och pensionär. Alltså, ja, det är så jag menar. Och jag menar, Jörn har ju aldrig haft, det är en perpeti i hans liv och i Hermans också. Man når en slags platå i livet där man blir ännu klokare, ännu starkare. Mm. Men känner du det, att man inte tar vara på din erfarenhet och... Nej, det tycker jag. De gör extra grad. De gör det, hur då? Jag har ingenting att klaga över. Jörn är en mammut så att han klarar sig. Men, Nej, han ska inte våga med det. Men, en mammut. Under min återstående tid i Finlands riksdag sitter jag i riksdagens utrikesutskott. Och det händer ju en massa saker som är mycket intressant att se inifrån. Så jag beklagar mig inte med någonting. Nej. Jag känner mig högt uppskattad. Utom ibland i förhållande till Herman i frågan om upplagor. Där kan jag inte komma ens i närheten. Men det spelar ingen roll. Det är ju någon som läser i alla fall. Det är någon som läser och det ska vi se till att andra gör också. Vi ska prata om era böcker sen. Den här veckans tema i det här programmet är kärlek. En kärlekshistoria har jag valt att kalla det. Vi har pratat om bland annat med läkare här om att två människor som ser varandra och förälskar sig. Efter 3 minuter så slår deras hjärtan i samma takt. Det är ganska fantastiskt. Vad har det betytt för er i livet? Herman, du har börjat ditt nya liv nu. Ja, för mig jag skulle nog inte leva om jag inte hade haft kärlek. Alltså det går som en bultande tråd genom hela mitt liv. Mm. Och i synnerhet under de åren när jag var utrikeskorrespondent och var med om 20 olika krig och elände. Så om jag inte hade haft trygghet och kärlek så hade jag dött. Vad har du för bra tips för att underhålla det då? För du har varit borta rätt mycket. Och då kan det bli så att kärlek liksom dör nästan om man inte underhåller den. Nej, men jag har alltid känt det. Jag har alltid varit passionerad. Du har varit passionerad? Ja, och man måste ju liksom uppvakta det och stimulera det. Och ingenting är självklart. Alltså. Varje dag är ny, varje dag är en gåva. Så har jag alltid känt det. Det låter väldigt härligt. Ja, men därför lever jag. Ja. Hur har det varit för dig med kärleken, John? Nå, jag vet inte om jag kan tala om kärlek vid första ögonkastet, om det är det som Herman menar. Utan det ska nog vara det andra ögonkastet. Och sen så finns det ju i varje fall i förälskelser tidigare ett starkt sexelement. Ja. Mm. Och går det inte ihop sexuellt
så går det nog inte överhuvudtaget. Nej, det är helt klart. Mm, okay. Så att det är liksom en förutsättning. Och det händer inte vid första ögonkastet, menar du? Nej, för att första ögonkastet går man inte i säng med varandra om det inte är så att man efter 5 minuter säger att nu ska vi knulla. Men det, jag har inte varit med om det. Nej, utan det måste komma sen. Det är steg lite nummer 2. Senare. Och vi tar det senare på kvällen. Ja. Ja, fysisk attraktion, det håller du med om också. Absolut. Ja. Och du däremot har levt i ett lång relation med din Margareta. Mm. Mm. Jag har varit gift tidigare också. Men kärleken är världens starkaste kraftverk. Det finns ingen sådan kraft. Dessutom är den förutsättning för alla bruttonationalprodukter. All fortplantning på jorden är ju betingat av det som är kärlek. Och det är därför den är immun. Låter inte så romantiskt när du säger så. Jag är mycket romantisk, herregud. Du vet att BNP, hade du vetat att du är romantisk är så hade du... Nu, det är bara det att det är viktigt att tala om teknikaliteten när man pratar om kärlek också. Det är därför att motställa dem och göra det i ögonenfallande hur svag och bräcklig allt det andra är som inte är just kärleken. Du får inte glömma att boken heter Kärleken och de sista människorna på jorden. Jag tror nog att det är viktigt att... Åtminstone hade det varit för mig att skaffa lite barn också. Ja. Mm. Inte allt för många, men dock. Vad är det som du menar för kärlekens skull? Att man håller... Nej, det är någonting som kommer efter oss. Mm. Ja, det kan ju vara roligt att veta. Mm. Ja. Alltså inte i dödsögonblicket, men veta så här medan man lever. Det är en tillfredsställelse att veta att det går vidare. Det finns någon där. Det finns någon där. Kanske. Har du bra ta hand om liket, så att säga. Har du bra relationer till dina barn? Ja, åtminstone tar de hand om liket, som sagt. nej, skämt åsido. Det är trevligt. Ja. Ibland kan det vara rent av otrevligt. Mm. För du började prata om det här med BNP, men din egen relation i en lång relation, hur länge har ni levt ihop? 38 år. Då är du som, sådär som Herman beskriver, att du är en uppvaktande person som håller igång det här. Absolut. Det är bara en vecka sedan Margareta gav sin första intervju under 31 år. Ja. Hon skyr offentligheten. Nej, jag uppvaktade henne varenda dag och, för att hålla kärleken. Pratade hon om dig då? Var det så då? Nej. Nu är du inne på Facebook. Ja, okay. Margareta är starkare än jag, klokare än jag. Jag hade inte varit en författare men jag får göra om jag inte haft henne. Mm. Alltså för mig är ödmjukheten nog det viktigaste av allt, att man övar sig i ödmjukhet. Och hennes förhållande till barnen är ju exemplarisk. Så jag lär mig av henne varenda dag. Mm. Och jag måste säga att erotiken och den fysiska kärleken är ju enormt viktig. Alltså det är ju det som jag brukar säga, om jag tappar min kraft rent fysiskt så är det också så att jag blir stympad på något sätt som man. Mm. Och det handlar inte om någon slags stolthet utan det handlar mer om en slags, som Herman säger också, jag är ju en passionerad man. Och jag har levt med kvinnor sedan jag var 16-17 år. Det innebär också att jag har lärt mig allt av kvinnor. Det är inte, det är men inte är så... det en rädsla när man blir äldre att man skulle tappa den där fysiska kraften? Ja, det tror jag väl alla män tänker på någon gång i livet. Mm. Självklart. Men ja, det kan ju ordnas på olika sätt. Det kan ju också uppstå sjukdomstillstånd. Ja. Jag håller just på att läsa det. Henning Mankels bok om sin cancersjukdom. Och så är det ju det som ibland stoppar, alltså gör uppehåll i passioner, att man får träffas av en allvarlig sjukdom. Det har jag haft också. Mm. Du har haft 2? Ja, en tredje också. Men det där, jag menar bara att det finns ju hinder. Som man inte kan styra över. Absoluta hinder, men ju äldre man blir så kan man ju drabbas av sjukdomar. Mm. Plötsligt. Jag tycker att... Många kvinnor tycker jag klagar på att de blir inte, det finns ingen flört, det finns ingen uppvaktning, utan det är väldigt så där praktiskt och konkret och rakt på. Ni tillhör ju en generation där man ändå från början lärde sig det. Och har ni hållit det vid liv? Är ni bra på att flörta? Ja, jag är bra på att flörta. Dessutom är jag bra på att både i fysisk handling och i språket tala med kvinnan. Alltså, många män har ju totalt missförstått det där med hur man ska uppvakta kvinnor. De är inte höviska, de är inte passionerade. Och det är liksom berättar för mig hur de talar till sina kvinnor. Ja, när jag hör också, jag tror jag knappt det är sant. Mm. Alltså för mig är det viktigt att du i vardagen har någon slags underhåll i förhållande till det som är passion och fysiskt. För det är ju många som pratar om att det blir så tråkigt i relationer till slut. Jag tror att det här också är olika i olika kulturer. Va? I den nordiska kulturen, i synnerhet i den svenska och kanske i den finska, så är det inte någon
gnista i vardagen. Medan även en äldre kvinna blir uppvaktad lite söder om Köpenhamn. Så att det finns liksom i luften en laddning som visar det skillnad på män och kvinnor. Medan i Sverige blir det en slags jämlunk. Är det så i Finland också? Ja, det beror ju också lite på hur mycket man är tillsammans. Mm. Alltså helt fysiskt, för att en skrivande människa vill ju ofta vara i fred. Och jag tror att om man är tillsammans hela tiden, dygnet runt så att säga, under en längre period, så det kan nog lätt leda till leda. Till leda? Ja, ja, man ska, alltså man ska inte, ha möten med inte den. Vara tillsammans hela tiden, rent fysiskt. Okej. Bra kärlekstips, hörrni, jag tar med mig dem. Får tittarna också göra. Om en liten stund så ska jag prata om era böcker. Det ska bli jättekul och spännande. Och dessutom Sara Danius, som är numera akademiledamot, kommer hit. Jag har läst hennes essäsamling också. Mm.